Aye. Striken fortsätter rulla väst ut mot... Yes, jag ser, jag ser. Lodge parkerad söder om sydöstra mer. Du kan komma till Lodge när du är klar. En träff på Striker. Ja, han brinner. Lodgen är söder om registration vid korsningen. Första Striker. Söder. Snyggt! Bra gjort. Sko radio, snabbt avklarat. In och säkra bara, bravo. Nu kör du på dem nu, Jimmy. Ja, det gjorde vi. Det är att Lodge står och fanparkerar mitt i vägen här. Ska se om jag kan se henne. Jag försökte ju säga att de var där nere. Jag trodde du inte menade ända här nere. Jag trodde du menade söder om radio, alltså... Bara söder om flaggen. Och typ runt korsningen där nere, jag hade inte exakt position. Tjena Bantas! Han är han. Jag vill att vi kommer ner dit och rensar eller ska hålla norrdelen. Okej, jag kommer ner. Vi beroende. Nej, men det är tror jag. Det gäller Loddis och Bajer. Varsågod. Ja, det är MRAP. En träff för MRAP, han brinner. BB 20 sekunder. Infanti öster om radio. Logbet. En MRAP död. Fattat. Om ni anser att östra sidan av radio är clear så vill jag att ni börjar trycka söderut mot den här jävla fobben. Tage. Jag ska langa lite ammo från någon mer nu. Och en till MRAP. Kommer skiten norrifrån. I need ammo. Enemy vehicle from 300. I need ammo. Ammo back. MRAP kommer in här nu. Lodge eller en transport som rör sig i nordöstra riktning. Thank you. Lodge. Pick it back up. Jag har fortfarande mängder med skyttar här. Den västra sidan radio. I compound. Upprepa. Fyra västra radio i compound. Där eller? Ja. Ja. Vi har någon i fältet här för att... Här inne, här inne. Vänster här. Det är någon som snakar här inne. Vi har på att kappa radio nu. Where he go? Det märker vi alldeles strax skulle jag tro. Men pröpp. Jag trodde jag hörde han snakar ju. Blir jag jävligt osäker nu. Nej. Vi fortsätter så. Ta dem bakifrån.
har stoppat kappen för oss nu. Jag hänger kvar på radio. Tar upp folk. Radion är... ja, synlig. Ja, jag ser. Jag har tre döda i det här kompanen här. Han var någon i mitt hus här, Toker. Jag var säker. Vill du att jag ska flytta lodgen, Jimmy? De har ju bara fått ner en radio här. Ja, de har bara fått ner radio här. Vi har fått kappa tillbaka nu. Radio. Ja, jag gräver radio. Det är clear här. Jag tar bort mark här. Nu kappar vi inte längre. Så fort någon går ner här. Jag skjuter utanför min valv, norrut. Radio. Hector, du borde se dem på ditt hus. Ska du kolla mot mig? Jag håller på att resa folk jag upptagit. Precis utanför. Nu kappar vi. Så, jag var lite off här. Jag var tvungen att prata lite taktik med Eggman här. Folk, vad händer? Du sker, kan man uppdatera? Vi snackar på radio. Det är runt radio, men vi tar. Yes. Vi har folk i stora byggnaden på radio, på andra våningen. Varan guys, middag. Fyra radio på bleed out. Nice, kolla på en invite email. Shit, får du fram den loggen eller? Okej, okay, jag tänkte jag skulle skydda, okej, okay, jag kommer då. Preppan vill ha en invite igen efter att han kraschade. Nordväst om mig. Ish här. Bultas norr om dig, det hörnet. Fyra folk på andra sidan. Fiemra verkar bytt riktning, stannat och har ögonen på er skådlid. Uppifrån. Emraten stannade där, det verkar som att de hörde er. De står kvar fortfarande.
Bra skott på MRAP. Träffa MRAP. Han brinner inte för mig. Men föraren är död, tror jag. What the fuck? MRAPen är utslagen, ja. Men... ja. Han... bilen tog ingen skada, men föraren dog. Bra. Jag såg någon fyröra sig sydväst ifrån hem. Target. Finner logger på hem. Fil, fihab på östra sidan hem. Target. Har du någon ammo i den här lorden eller? Nej, men jag bygger på ammo box. Vi börjar kappa den här öppningen. 50 gör det. Ska jag stanna vid radion och kolla att den blöder ut? 50. Nej. Trycker fram. Båda lastbilarna är döda. Lastbil som körde fram. Han är vid gasstationen, en lastbil söderut också.
labben. En striker. Kontakt 100 grader. 100, 200 meter. Striker, 100 grader. Kom, vi har ingen av det. Här, så att det finns supplies ifall någon, eller rifleman kan resupplya, så finns det där. Skyttar vi gamla hubben, vi grävde ner innan när jag skyttar. Oj, fel. Nej, där var det. Toker, ser du striker någonstans? Blir en skyttare ja, när du makar, Jimmy. Striker gör, rör sig österut. Yes.
Ge mig, jag kommer till dig. Nej men vad fan? Toker! In den bakifrån igen. Fan då. Tre döda öster om er. Tror jag kan klara kampan här. Chipsy. Jag har 230 sekunder, ingen fara. Okej, det är bra. Jag håller på att rassa upp lite. Ge mig hur det ser ut för dig. Fikom söder om dig. Nej, jag här. Fuck, jag fick alla förutom en SL. De har garanterat en rally här någonstans. Det är mer söder. De kom från typ checkpoint här i farten. Plastet av dem. Taget. Jag tog ut en rally här vid. Bravo. Bravo, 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 tryck mot bravo. En utanför muren, ja det är bra. Den här. Du, det är fyra stycken här, Bultas. Vid lodgen. Bulta som springer och göttar sig hela tiden. Ja. Så jag dödade två strikers, fyra MRAPs och tre lodges tror jag.